hunger is not new to this region. Worst Ebola outbreak in history. U.S. forces have missiles at Baghdad. Two drones crashed in the Tvillingtornen at the World Trade Center. Dozens of cruise missiles. Terrorgruppen IS har hållit den irakiska... Hej och varmt välkomna till ännu ett spännande avsnitt av Stoppa krisen. Vi är inne på säsong 3 just nu och Stoppa krisen är ett program ifrån det Ahmadiyya muslimska samfundet som diskuterar olika brännande ämnen som är inkluderade i samhällsdebatten. Det här är avsnitt 2 av det pågående ämnet Mellanöstern. Som jag sa tidigare så är det samma gäster och samma programledare. Varmt välkomna. Jag skulle även vilja hälsa välkommen till våra gäster, Claes Grinell och Imam Kashif. Berätta lite om er själv för de tittarna som var inte med förra veckan så vi kan få en liten flashback. Claes Grinell heter jag. Jag jobbar på Världskulturmuseet i Göteborg som forskningssamordnare också med våra Stockholmsmuseer med utomeuropeiska kulturarvsfrågor kan man säga. Och också forskar i muslimsk idéhistoria på Göteborgs universitet och har undervisat i Mellanösternkunskap och också varit reseledare i Mellanöstern i min ungdom och ja, med ett brett engagemang för Mellanöstern på olika sätt, även inom Amnesty International. Kashif Virk arbetar som imam inom Islams Samaria-samfund i Stockholm och studerar religionshistoria på Stockholms universitet och samhällsdebattör, debatterar islam, integration, utrikespolitik och olika samhällsfrågor. Så debattör inom diverse ämnen kan man säga. Jag har väntat ivrigt för att fortsätta diskutera det fantastiska diskussion vi hade från det tidigare avsnittet. För er tittare som precis har satt på tvn eller datorskärmen så vill jag nämna att ni kan följa föregående avsnitt på stoppakrisen.nu så att ni kan vara med i diskussionen. För det vi diskuterade förra gången var lite allmänt. Nu ska vi försöka gå in lite mer på djupet och vi har redan berört vissa ämnen på djupet såsom Jemen, Israel och de olika intressena som olika nationer har i Mellanöstern. Hade ni velat summera diskussionen lite kort kanske? Det var bakgrunden, dess kulturella och även demografiska bakgrunden i Mellanöstern, religionernas uppkomst, hur Mellanöstern ständigt varit ett område där mycket saker händer, sker ständigt och hur... Även fast det ser ut att vara en kal öken så finns det mycket naturresurser där som på senare tid har gjort området väldigt intressant. Och Mellanöstern fortsätter att beröra hela världen. Mm. Vi var inne på konflikter och vi har diskuterat Jemen, Syrien, Irak, Turkiet, Israel, Palestina. Men det känns som att det uppkommer nya konflikter hela tiden. Kan det någon gång slå över och leda till ett storkrig, Claes? I dagsläget så tror jag inte att risken för ett storkrig kommer därifrån. Det känns ju som att det är mer kring Korea kanske och sådär. Och på ett sätt så är ju intressenterna i Mellanöstern nu någorlunda lokalt avgränsade. Även om Ryssland finns där, USA finns där. Just för tillfället så känns ju det som att det har liksom svalnat lite. För något år sedan eller två så såg det ut att vara större risk att externa makter skulle hamna på olika sidor och på så sätt kanske riskera att eskalera sina konflikter också. Men eftersom det bara var ett två år sedan så är det ju väldigt svårt att veta vart vi befinner oss så pass långt in i framtiden. Mm. Så visst finns hela tiden den risken och flykting genererandet som konflikterna blir är också en slags global kris som kanske inte är ett världskrig. Men det tror jag också att man pratar om det tredje världskriget kommer inte vara som de tidigare utan kanske på ett sätt kan man se det som ett världskrig med alla små individuella terrordåd och att vi faktiskt lever i ett slags krigstillstånd även i Sverige. Och så att säkerhetstänkandet, militarisering, krigsretorik, motsättningar ökar. Och det är ett krigstillstånd som vi inte riktigt känner igen och vet när vi ska beskriva som ett globalt krig. Men visst finns det sådana tendenser av ökad våldsideologi, militarisering, motsättningar på global nivå. Ja, min syn kanske är lite mer pessimistisk. Man kan säga att konflikterna verkar svalna men det är ju den bilden vi får genom de källor vi har.
Men jag tror fortfarande det är ett otaligt antal grupper som är beväpnade och slåss mot varandra och att olika nationer runt om visar tydligt intresse att ta sida i konflikten. Och den största är ju mellan USA och Ryssland. Ryssland har beslutat sig för att skydda regimen eller regeringen i Syrien så långt det går. Medan USA fortsätter stödja rebellerna och det finns allt fler människor involveras. Och vi kan inte vara riktigt säkra ända tills att vi inte ser slutet på den här konflikten. Och vi kommer få se en helt annan värld, det är jag övertygad om. För så många människor har flytt Syrien och hur ska Syrien byggas upp igen? Vilka är det som kommer att visa sina intressen när Syrien ska byggas upp igen? Så jag vågar inte vara riktigt säker än. Mycket kan hända, även fast fokus nu förflyttas till Nordkorea. Men konflikten där pågår fortfarande i högsta grad. Och de övergrepp mot människor som begås där. Jag som teolog ser att de kommer att ha följder för oss människor på lång sikt också. Claes, du nämner att det vi redan kanske befinner oss i ett krigstillstånd med olika små enheter som på något sätt är med och krigar. Vilka enheter pratar du om då? När du... Men dels finns det ju liksom en vad man kallar för jihadistisk mobilisering då, som ju är väldigt decentraliserad och snabbrörlig och som ju utövar våld och som ju också besvaras med väldigt mycket våld och mobilisering sådär. Och uttaget retoriken mellan att liksom vi måste försvara och stänga våra gränser mot flyktingar, Ryssland som agerar. Så att spänningar ökar ju på väldigt, väldigt många håll. Och bara diskussionen om svensk försvarspolitik, hur så ofantligt många fler börjar se värdet med en stark militär. Så visst finns det ju liksom en annan förberedelse för krig, och där ingår ju också främliggörandet, att liksom krigets första steg är att börja framställa andra människor som mindre sårbara, som mindre mänskliga. Och det ser vi ju verkligen med tiggeriförbud och ja, en massa olika småsaker som ändå summerar till något. Men jag tror också mycket på det här, just att det, i den mån de här konflikterna sprider sig, så är en viktig del att vi har människor runt om. Ja, men vi har en sunni-shia-konflikt som vi kan prata om, som också liksom får fäste i till exempel Sverige. Eftersom det finns människor som kommer som flyktingar som har haft olika platser. Så på så sätt så knoppar ju liksom konflikter av sig. Och ni som Amalia känner ju naturligtvis av det på olika sätt också. Med förföljelser och så här, som inte är regionalt avgränsade längre. Så på så sätt så kan det som kan börja som en regional konflikt eskalera eller liksom få global spridning, om än mer lågintensivt än vad vi kanske tänker oss på när vi tänker världskrig. Vi ska in på den religiösa dimensionen av konflikterna lite senare, men först håller vi oss till de här icke-konventionella arméerna som har på senaste tid skapats. Jag menar terrorråd i Bryssel, undantagstillstånd i Belgien, terrorråd i Frankrike, undantagstillstånd i Frankrike. Det var länge sedan Europa befann sig i den situationen. Vilka är de här arméerna som i svensk media kallas jihadister i Mamsab? Ja, det här är väldigt mycket kopplat till Mellanöstern. Jag förvånas över hur fort man är redo att säga IS-krigare så fort något terrorråd sker, fastän det kan vara de kan tillhöra Al-Qaida eller någon annan grupp. Det finns oerhört många grupper, men man börjar benämna dem gemensamt som IS-grupper. Men jihadister har visat sig efter forskning visar. Det här är människor med småkriminell bakgrund och de lever i socialt utsatta områden. De har liten kontakt med vad som sker i samhället. De har misslyckats i sina liv och helt plötsligt dyker den här chansen upp för dem. Och den sker främst genom internet där de får en världsbild presenterad för sig. De får ett sammanhang, de får en betydelse. De bejakar den betydelsen. Det finns inga religiösa teologer som är där och lyckas omvända dem. Det kan bero på att man inte kommer i kontakt med de här ungdomarna. Eller att de själva är så låsta i sin världsbild. Och
väldigt få av dessa tar den våldets väg. Och det är ju den absolut sista, att nu tar jag våldets utväg. Vi hade ett terrordåd här i Stockholm i år, Rahmat Akilov. Det har inte framkommit lite var han kom ifrån egentligen, men detta visade sig att han levde i Sverige en lång tid. Det synes inte i kontakt med någon radikal grupp här. Var och hur han radikaliseras, det ska bli intressant om Säpo går ut med den informationen, så vi får veta. Han var inte arab, han tillhörde inte IS på något sätt, verkar det som i alla fall, utan han var i spek och så vidare. Så det är mycket som är oklart ännu om vilka de här människorna är, men forskning efter resultat visar att de kommer från brokiga bakgrunder. Hur kan det komma sig, Claes, tror du att den här formen av krigare är så centraliserade på något sätt till regionen Mellanöstern? Ja, fast det är de ju på ett sätt inte, för de allra flesta har ju varit europeer, om än med familjekoppling till Mellanöstern kanske. Och så det tror jag är viktigt att säga, att det är till stor del ett europeiskt problem och en europeisk kris. Och på samma sätt som flyktingkrisen inte är en flyktingkris utan en mottagande kris, hur Europa ska hantera sina ideal om mänskliga rättigheter och så, och en annan liksom mer, ska man säga, nationalistisk tanke om att vi ska hålla våra resurser och vi måste ta hand om våra själv. Och på så sätt så menar jag att, och det finns ju också forskning som visar just att det finns skrämmande många unga män med mer eller mindre uttryckt dödslängtan. Och det är ju ofantligt farligt. Och det kan leda till skolskjutningar som inte har någon tydlig ideologisk koppling. Det kan leda till att man eskalerar gängvåld för att det inte finns de spärrarna. Och de som är beredda att dö för sin sak, vad nu den kan vara, som inte heller behöver bottna i en sak utan snarare i ett eget liksom, sådär, oförmåga att finna en plats i samhället, som ju hör med en massa saker. Det är ju otroligt farligt och i stort sett omöjligt att skydda sig mot, och att väldigt få individer på så sätt kan ställa till otroligt mycket skada, både vad det gäller död men också att förändra liksom samhällsklimatet. Men sen tycker jag man måste samtidigt lägga till att jag tror, och det finns ju många som menar, att det är ändå en slags genuin frälsning och liksom engagemang i det man uppfattar som islam, som de här som har ofta använt droger och varit kriminella och sådär, upplever som en utväg från det eländet de har levt i. Och på så sätt så spelar ju liksom en islam eller någon slags koppling till det man uppfattar som islam en viktig roll för dem. Så på så sätt ska man inte säga att det inte har med islam att göra. De erbjuds något och ett sätt att liksom lösa det här, som inte bara blir för dem själva utan som kan tjäna ett större syfte, upplever man det som. Men hur kommer det sig att många europeiska ungdomar väljer att lämna sin trygga vardag här i Europa för att bege sig och kriga någon annans krig i Mellanöstern exempelvis? Vi ser ju nu här i Syrien rebeller från alla håll och kanter i världen som samlades för att slåss. Hur kommer det sig? Trygghet är inte bara det att det är ett fungerande samhälle, utan för de här ungdomarna är trygghet också att de utfyller en funktion. Och den funktionen som övriga samhället måste ge dem någon roll, tydlig roll. Avradikaliseringsprocessen som man talar så mycket om, jag har hört många säga det och jag anser det själv också, att för att man kan inte bara få bort en världsbild, man måste tumma den med en annan alternativ världsbild. Och det sker genom att man ger de här ungdomarna någonting annat att tro på, att hålla fast vid. Men så länge inte samhället erbjuder det, och så länge inte vi imamer erbjuder det, så länge inte andra aktörer i samhället erbjuder det, så är det som en slags sista lösning för de här ungdomarna. För de verkar inte se något att hämta i den tillvaro de har här faktiskt. Ja. Nej, men jag tänker just att det pekar ju på att det är samma strukturer som gör att vi har en ökande nazistisk grupp och människor som delar samma känsla men som då erbjuds, eller vad man ska säga, olika vägar och tror att då liksom är våld. Och på så sätt, så också med att vi lever i en väldigt globaliserad värld, så är ju inte något krig bara någon annans. Utan, och att den här uppfattningen som då sprids väldigt, väldigt brett och som ju båda de här grupperna delar, om att det finns ett
djupgående konflikt och närmast ständigt pågående krig mellan väst och islam gör ju att ska vi skapa ett samhälle som går att leva i, så måste vi på något sätt lösa den konflikten. Och de tror att det består i att vinna från den ena sidan. Vi andra måste ju försöka hitta sätt att förklara att det inte är där problemet ligger. Hur har den konflikten uppstått, som att det är någon konflikt mellan väst och islam? Var har den sin rot? Ja, det är ju också en väldigt komplex fråga. Dels så finns det ju naturligtvis redan från botten att det är två, man säger, konkurrerande abrahamitiska religioner. Och menar, Europa, man säger första gången som ordet europenses på latin används i en krönika på 750-talet och beskriver de soldater som besegrade en muslimsk andalusisk armé. Så att jag menar, Europa är på ett sätt definierat som de som försvarar sig mot islam. Sen har ju det gått upp och ner i hur viktig den aspekten av europeisk identitet har varit. Men den finns där som en... Vissa framställer slaget ut poetier, som jag minns rätt, mellan muslimer och kristna. Det... Som en vändning när muslimerna inte lyckades komma längre än så. Mm. Det är det den här krönikan handlar om, just som beskriver det. Ett slag som ju inte ens finns omnämnt i muslimsk historieskrivning, för att det också var mycket mer sammanlänkande processer som gjorde att islam, eller liksom, arméerna i Andalusien valde att stanna söder om Pyrenéerna, som inte bara hade att göra med kristet motstånd. Men där finns ju liksom en inbyggd konflikt, och att Mohammed är en bedragare enligt liksom många kristna teologer genom historien. Som samtidigt har parats med mycket utbyte och respekt, och det som Kashif pratade om i tidigare program, det här att muslimer och kristna nästan alltid genom historien har samarbetat för att bekriga fiender som också har varit koalitioner av muslimer och kristna. Och att den här tanken om en muslimsk umma, en gemenskap, har ju i och för sig alltid funnits, men den har ju varit religiös. Och att det är först på senare tid som den har kopplats till att man också ska ha en politisk gemenskap och en gemensam kamp. På första världskriget så var det många som kunde mobilisera för det största muslimska imperiet, det vill säga det brittiska. Inte minst det då Indien innan delningen. Så där fanns inte den tanken att man skulle behöva liksom slåss med osmanerna bara för att de hade kalifen. Utan politik utspelade sig på en annan arena än den religiösa gemenskapen. Men vi har ju nu hamnat i en situation där alla de här olika identiteterna liksom läggs ihop till ett paket. Och då aktiveras också den här religiösa motsättningen, som på ett sätt är märkligt att den kan få sån kraft, eftersom så få, i alla fall i Sverige, identifierar sig speciellt med kristenheten. Detta framgick i det nyligen utspelade kyrkovalet vi hade här i Sverige, där SD är ett parti som inte är... Dess ledare skulle inte definiera sig själva som särskilt troende. Men när det gäller att markera mot islam och visa att islam har ingen plats i svenska kyrkor, man ska inte läsa Koranen där, då var det SD som gick ut och tog upp den här konflikten, som ju Claes beskriver är så gammal, för att på så vis uppbygga de här sentimenten återigen, att vi ska inte kunna leva tillsammans. Så det är intressant hur de här idéerna hålls vid liv när man vill markera på något sätt att vem är främmande, vem är ens egen, så att säga. För i denna tiden så har det dykt upp olika former av militärer med ibland religiösa inslag och ibland med politiska inslag. Och det i nya termer kallas för proxykrig, alltså krig via ombud. Och det är någon ny form av imperialism som kanske utspelar sig, där ett land inte för att gynna sina intressen går in med egen militär, utan backar upp någon grupp, så att säga. Hur tror ni ett sådant stöd ifrån väst exempelvis, där man i Syrien stöttar många rebeller som har fått vapen och fått teknologi och som har fått tillgång. Hur påverkar det gräsrötterna i Mellanöstern? Hur upplevs det? Det är en där är Mellanöstern ett typexempel på att man krigar via ombud, och tyvärr verkar det som att Sverige också bidrar till detta genom att man både besöker Iran och Saudiarabien och har med sig
intressenter från näringslivet som säljer vapen. Och man bidrar till detta. Jag tror inte att detta på något sätt gynnar folket i Mellanöstern. Utan det är ständigt folket i Mellanöstern som plågas av detta. För en konflikt på lösning i Mellanöstern är, som jag skrev i ett tidigare program, att muslimerna måste ena sig själva och lösa sina egna problem. Och sluta utmåla Israel som den enda roten till alla ondska. Det är en total brist på självkritik. Araberna, muslimerna måste ta tag i sina egna problem och visa en enad front gentemot övriga världen. Om någon annan makt vågar sig på att ge sig på ett muslimskt land, till exempel Irak eller Libyen, så ska resten av den muslimska världen stå upp och enad och säga att nej, ni behöver inte göra detta, vi sköter detta själva. Det skulle ge en tydlig signal till att nu får det vara stopp på de här intressekonflikterna som ständigt gynnar. Alltså, rikedomen forslas ständigt. Alltså, vår fjärde kalif Hazrat Mirza Tahir Ahmed beskrev detta väldigt tydligt genom att säga att även Saudiarabiens oljepengar finns i banker i USA och i övriga världen. Så de kan inte på riktigt fullt ut kritisera den politik som förs i Mellanöstern. För gör de det så låses dessa resurser. Och det är därför det är så tragiskt att muslimerna försatt sig själva i denna situation där man inte längre kan tala för islams bästa. Utan man måste se sina egna intressen, och där ligger alla intressen i utländska banker. Det är en del av problemet som jag beskriver. Klas, den religiösa dimensionen av konflikterna i Mellanöstern, exempelvis Israel-Palestina ibland utmålas som ett krig mellan judar och muslimer. Syrienkriget uppfattas som ett slag mellan shia och sunni. Yemen också samma sak, och så har vi två stora stormakter. Mm. En som representerar sunni-islam och en som representerar shia-islam. Mm. Är det krig om religion egentligen som pågår i konflikterna i Mellanöstern eller? Religion spelar ju alltid, skulle jag säga, nästan en viss roll. Materiella aspekter, kamp om resurser, spelar en större roll oftast. Andra intressenters ingripande spelar en väl så stor roll. Så att det är ju alltid liksom en kombination. Och jag kan ju kanske tycka tvärtom, att det är en fara om muslimer uppfattar det som att man måste stå enad också på politisk nivå. Just att den muslimska gemenskapen är religiös och det finns teologiska argument, och där kanske man liksom kunde samordna sig, eller om man säger så, liksom påpeka att det här är något vi inte finner vara i vår tros anda. Men naturligtvis har alltid muslimska stater haft motsatta politiska intressen och bekrigat varandra. Men inte behövt legitimera det religiöst. När man uppfattar det som att religionen spelar en stor roll, som har blivit också efter att liksom, marxism inte minst, och som någon slags befrielserörelse förlorade sin trovärdighet, så kom ju islamism fram som ett trovärdigt alternativ. Att här kan vi liksom skapa ett bättre samhälle. Men det gör ju också att det aktiverar, och då kan fler aktiveras för att man kan luras till att tro att religiös solidaritet måste föranleda politiska ställningstaganden. Och det, så har det inte varit, och så tror jag inte heller det bör vara. För att det finns alltid många fler intressen, och man måste kunna se att man kan ha gemensamma religiösa intressen, motsatta politiska intressen, nationella intressen, och förstå vad det är som händer. Mm. Men sen har ju alla aktörer hjälpts åt på ett sätt som inte jag kan förklara varför, att liksom aktivera religionen och att liksom synen på att sunni och shia skillnaden skulle vara så avgörande att det framstår som olika folkslag närmast, medan man för bara 30-40 år sedan inte brydde sig så mycket om det och gifte sig kors och tvärs. Och liksom. Så det är också, det är väldigt snabbrörligt, men i stunden så finns det en farlig mobilisering kring att man måste sluta upp för sina trosbröder. Och det tror jag är väldigt farligt.
Vi är på väg mot slutskedet i programmet och vi har ett litet avsnitt kvar om klimat och klimatet och gällande din forskning. Men innan vill jag bara fråga Imam Saber, vad säger ni om det här med religion och lika politik? Mycket som att det går inte att bortse från religionens kraft och inflytande i detta, att det används. Men lika mycket spelar också den etniska dimensionen roll. I Mellanöstern har det sedan länge pågått en konflikt mellan araber och perser. Och många gånger är det så att etniska grupper väljer sin religionstillhörighet utifrån dessa konflikter. Alltså en etnicitet väljer att bli shia-muslims till exempel, alaviter. Och att först kommer den etniska tillhörigheten och därpå läggs. Och det finns också många olika grupper bland araber som också ser på varandra väldigt, på ett sådant sätt som kan leda till konflikt. Och detta är inte bara något som kännetecknar konflikterna i Mellanöstern, utan det här med, vi skrev tidigare, väst mot islam. Alltså, nu i Vita huset finns det ideologer som menar att den vita rasen har rätt att styra över och ställa över andra. Och det här är historiskt också väldigt förankrat i kolonialism och slavhandeln som pågick. Och att de här idéerna fortfarande lever vidare. Så vi måste se på de etniska dimensionerna i de här konflikterna också. Inte bara titta på religion. Men det är en mer helhetsbild, tror jag. Innan vi avslutar, Claes, klimatet. Berätta lite. Jo, men som en av de här viktiga faktorerna för varför det finns konflikter och varför det tyvärr är svårt att se en lösning i Mellanöstern är ju också att vi lever i en tid av klimatförändringar. Kriget i Syrien är ju delvis påverkat av, eller liksom med den stora torka som var 2008, där många människor var tvungna att lämna landsbygden för att jordbruket fallerade, ge sig in i städerna som naturligtvis förändrar social dynamik. Idag så man pratar om det här med 35 graders våttemperatur. Ganska tekniskt, men blir det över 35 grader i det man kallar för våttemperatur, som inte behöver vara samma som det som står på termometern, så dör människor. Vi klarar inte det. Och det börjar ju hända mer och mer. Och inte minst på arabiska halvön och delar av Mellanöstern så riskerar det att uppstå oftare och oftare. Och de som inte har tillgång till luftkonditionering då riskerar att dö. Och övrigt liv kan inte finnas kvar. Så det kommer ju också generera en massa konflikter, eftersom när vi pratar om klimatflyktingar så tror vi att det ska vara folk som flyr från en ö som har sjunkit eller från en översvämning. Det händer kanske nu i Karibien med den typen av naturkatastrofer. Men i Mellanöstern är det ju mer att det blir mindre och mindre vatten. Det blir fler och fler områden som inte går att bebo, vilket gör att folk måste röra på sig. Och med den syn vi har på gränser och tillhörighet och så idag, så kommer det tyvärr generera konflikter, och det kommer också generera människor som måste ta sig upp hit till områden där klimatförändringarna inte slår lika hårt. Så att vi ska liksom lösa någon flyktingkris kring våra gränser är ju, ja, det går inte att tänka sig. Utan om inte de här människorna får möjlighet att vara mer rörliga, så har vi ingen möjlighet att få en bra framtid. Mm. Och det här ämnet går också kopplat till USA, för att USAs president förnekar hotet om klimatet, så att säga. Det är intressant, som ni ser, så kan man koppla ihop olika ämnen och skapa en helhetsbild, precis som vi har gjort idag. Jag tackar så mycket för ert deltagande. Claes, tack så mycket för att du kom. Imam Kashif, tack för att ni kom. Det var jättetrevligt att ha er här. Har ni missat tidigare avsnitt eller har frågor angående dagens program, eller ni kanske vill höra av er till gästerna, så kan ni besöka oss på hemsidan stoppakrisen.nu. Vi finns även i sociala medier på hashtaggen stoppakrisen. Tack så mycket för att ni deltog. Vi ses igen nästa vecka. Hej!